klar tempoökning i matchen. Parks. Ja, måste få frispark tycker jag. Får han också. Ja, det är en bra frispark och det är mål! Det är inte bara en bra, det är en helt suverän frispark av Erik Vinalda. Vilket mål! Det är VMs snyggaste mål hittills. Perfekt upp i krysset, precis under ribban. Det tar i ribban skottet innan det ramlar in i mål. Och Erik Vinalda är stor amerikansk hjälte just nu.